Jag har läst att oh my God. Du säger ja. Att du har väldigt bra minne. Åh gud, har jag sagt det här? Ja, okej, kör. Men jag tänkte att vi skulle testa detta nu. Ja. Så jag har några Paradise Hotel-citat här. Och så ska vi se... Förlåt, jag är redan lost. Jag kommer inte kunna ändra, jag vet det. Men okej, kör. Okej, vi ska se om du kommer ihåg vem som har sagt vad. Detta är alltså äkta citat från Paradise Hotel. Hasse, jag vill att du läser de här. Okej. Vi tar första citatet. Vänta, är det årets deltagare eller förra årets? Pass. Ja, är du klar? Ja. Jag vet inte ens var Sverige ligger i för världsdel. Alltså skiter... Saga. Alltså jag skiter i det här. Jag är fan sämst på geometri. Jag trodde det stod fel. Du svarade innan. Ja, men det var... Ja, jag tror att om det var förra året, då tror jag att det var Saga. Det är rätt! Bra! Ett rätt. Då tar vi nästa. Jag ska gå och ta en cig och så ser jag en apa. En björn kanske det var. Samin. Den hade långsvans och den såg ut som en grävling. Jag är livrädd. Samir. Samir. Det är rätt! Det var jävligt många djur på en gång. Ta vi nästa? Ja. Jag vet att en ko har två magar. Jag hoppas att jag säger rätt nu, för om den har fyra så är den jävla superkussa. Det här kommer jag ihåg. Oh, gud, alltså det är så genialiskt. Vem är det här? Kan inte få leda till vilken säsong det är? Jag kan säga så här. Den här personen har redan sagt ett citat. Ja, det är Saga. Saga Skott, det är rätt! Då har du tre rätt. Det är imponerande. Citatmaskin. Ja. Och så tar vi sista. Ja. Arbetslösheten drabbar tydligast och hårdast de som blir utan jobb. Det är så genialiskt. Det måste vara... Ja, det var genialiskt, det måste jag säga. Jag skulle vilja säga Samir, för det låter som någonting han skulle kunna säga. Detta är en liten kuggfråga faktiskt. Det är Mona Sahlin.